Ja, hej och välkomna upp till Landvetter idrottsplats. Här hälsar lagen på varandra. Det är Landvetter som gästas av Alafors IF. Publiken har börjat strömma till och avspelet på gång. Och där är vi igång med första halvlek. Ja, Landvetter vann ju borta i våras mot Alafors med 6-3. Och nu hoppas vi på en ny seger, för det behöver vi i bottenstriden. Landvetter ställer upp med följande trupp idag. Ja, där hade ni laguppställningen och nu tillbaka till matchen. Den är lite trevande så här i början och Lafors försöker sina långbollar, det brukar de ju göra. Där är Hami framme och försöker få kontroll på bollen, men Lafors tar över. Det är deras största chans. I början av matchen så där, och Lano går ut och gör en jättebra räddning och sen tar han den i sin famn. Han skickar ut bollen till Hami. Som hittar Yassin Belovate som rusar på och i sin tur hittar fram till Fredrik Forsman. Som tittar upp med målvakten och gör en bra räddning. Ja, publiken ser ju så där road ut i början. Pedran vid bollen. Skickar fram den till Hamme och han får tillbaka den igen. Skickar fram en bra boll till Joakim som sprintar på ute på vänsterkanten. Kommer in i straffområdet, skickar den snett inåt bakåt. Men där blir det en hörna för Landvetter som är resultatlös. Inkast Landvetter, vinner den 7:e minuten. Yassin Belevati skickar in den snett inåt bakåt. Och där kommer Sadiq Belevati, Yassins storebror, och sätter den i mål. Och 1-0 är ett faktum. Sadiq Belovati, där ser vi han i bild. Vi ser här hur bra han tittar upp. Får på en bra boll. Snett inåt bakåt. Fram till Sadiq Belovati som tittar upp och sätter den behärskat i mål. Landvetter igen. Ludvig Torkesson hittar ut med en bra boll till Joakim Olofsson. Joakim kommer in i straffområdet, skickar in den till Forsen. Han hittar ingen lucka, men han skjuter ändå och alla Forsspelare rensar undan. Landvetter tar tillbaka den, men alla Fors försöker så undan och där är Joakim framme och snor den. Försöker göra sin alla Forsspelare men misslyckas. Alla Fors får ta tillbaka bollen, men de strular till det och Forsen är framme. Han försöker göra målvakten men misslyckas. Alafors tar tillbaka den. Landvetter tar tillbaka bollen genom Hamme som skickar ut den till Yashin som i sin tur hittar Fredrik Forsman och han hittar målet och 2-0 i ett faktum. Vi har inte kommit så långt in i matchen men Landvetter är nere med 2-0. Gratuleras här av Bismarck. Yashin tittar upp och skickar fram den till Fredrik Forsman som i sin tur tittar upp och skickar den över målvakten och sätter den behärskat i mål. Alafors sticker upp. Nummer 14 är på högerkanten och skickar tillbaka den till nummer 29. Och här snurrar nummer 10 med Joakim och Ludvig Torkelsson. Hittar fram till nummer 17 som försöker bryta in och få på sig Pedran Talibi som fäller nummer 17 och frisparken är solklar. Här ska ni stå, säger domaren. 18 vid frisparken. Skickar in den snett inåt bakåt. Där försöker en massa på ett skott men misslyckas. Få tillbaka bollen igen. Och nu går den som en jojo och jojon går in i mål. Och 2-1. En reducering för Alafors. Landvetter, lyssna nu! Och upp varsin kille nu hela tiden! Vi ser det på reprisen. Bollen studsar lite fram och tillbaka och Landvetter får inte riktigt kontroll på den. Den studsar som på en flippebräda. Och går så småningom i mål.
Frispark Alafors. Han kommer fram på högerkanten genom nummer 14 som posar på ett inlägg. Men där är man inte framme i tid så bollen rinner ut över kortlinjen. Pedran med frisparken. Högst kommer Fox men nickar utanför och över. Bismarck inkast till Ludvig Torkelsson. Hittar Pedran Talibi. Han tittar upp. Skickar tillbaka den till Hami som i sin tur får fram en kanonboll till Joakim Olofsson. Men som tyvärr inte hittar målet och skjuter strax utanför. Landvetter igen. Bismarck rusar på. Hittar ut till Joakim och vi är inne i 41 minuten. Bollen hamnar hos Hami. Han avancerar och lossar av en kanon i ribban. Det här skulle han gjort för några veckor sedan. Då var de här läktarna fulla av IFK-fans som säkert hade satt andan i luftstrupen. Jaja, Landvetter kommer tillbaka. Hej någon Ludvig Torkelsson. Får med sig en frispark. André Bismarck vid frisparken. Siktar in sig. Alafors nickar undan. Joakim tar tillbaka den. Vi är inne i 45 minuten. Och nu blåser domaren av för matchen. Och 2-1 står i halvlek. Ja, nu ska spelarna gå in och vila sig. Och publiken går upp och tar en kopp kaffe. Och det ska ju även jag göra. Ja, där står de. Gänget. Och analysera första halvlek. Ja, nu är det dags för andra halvlek. Nu går det undan. Alafors har hand om bollen. Landvetter pressar högt. Alafors kommer ingenstans. Då försöker man sina långbollar. Men Landvetter är där. Och täcker upp. Man tar tillbaka bollen här genom Fredrik Forsman som rusar på. Försöker hitta Yashin men bollen rinner ut över kortlinjen. Sadik Belovati vid bollen. Spelar fram den till Ludvig Torkelsson som i sin tur hittar Hami och Hami tillbaka till Effe. Pedran klackar tillbaka den till Joakim. Som i sin tur försöker hitta Hami och Hami hitta målvakten som inte har några problem med den bollen. Jag må gå ett och annat säga till Peter. Sadik igen. Hittar fram med en bra boll eller ja, lite slumpbata till sin bror Yashin. Som tittar upp och har med sig André Bismarck som sätter den behärskat i mål och 3-1 i ett faktum. 3-1 till Landvetter och här klappar man om André Bismarck. Yashin tittar upp och hittar fram en bra boll till André Bismarck som sen sätter behärskat i mål. 3-1 till Landvetter. Det är rättvist ska jag säga. Landvetter igen. Joakim vid bollen. Han sprintar på. Och skjuter ett skott som går en bit utanför. Landvetter igen. Nu är det Landvetter för hela slanten. Landvetter. Genom Joakim trixar och står i. Får tillbaka bollen. Hittar ut till Sadik Belovati. Som kommer fram ner på högerkanten. Hittar tillbaka till Joakim. Joakim hittar ut till Sadik och han försöker spela in i mitten men bollen rinner ut över sidlinjen. Pedram tar ner bollen på ett snyggt sätt. Skickar den till Joakim som snyggt klackar tillbaka den till Pedram. Pedram kommer ner till kortlinjen, gör nummer 29 och där tycker jag han får en knuff från nummer 29 men domaren gör ingenting åt saken. Landvetter igen. Joakim bryter ett uppspel. Motar ett skott och det går också utanför.
Ja, Landvetter gör sitt första byte. Ut går Patrik Hansson och in kommer nummer 16, Wilhelm Ingves. Ola Fors igen, och här skriker en spelare. Jag vet inte vad som hände. Men frisparkar de om. 13 försöker skjuta, men han skjuter utanför. Och över. Amin. Tiarsin. Nu spelar Landvetter försiktigt. Man, oj, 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 där är Ingves framme och ramlar. Det är ju tur att någon Ola Fors-spelare inte hinner före. Pedram ute på vänsterkanten. Gör en snygg fint. Ludvig Torkesson hittar ut till André Bismarck som skottar, men skottar utanför och över. Hörna Landvetter. Pedram vid bollen. En kort hörna, lite slarvigt lagd med, och alla forskare rensa undan med Landvetter och tar tillbaka den igen. Pedram vid bollen, så skickar fram en bra boll till Joakim. Men bollen går ut över sidlinjen. Pedram igen, nu är han i farten. Kommer ner och skickar fram en boll till Yashin Belevati, som i sin tur hittar André Bismarck. Och där försöker Yashin sätta på en fräckis, men den går utanför. Ja, ja. Fredrik Forsman igen. Och det här är anfallet, är snyggt kan jag säga. Man håller bollen inom laget. Här går det undan. Här går det snabbt. Här drar man upp tempot. Och man hittar varandra bra. Men det gör inte Fredrik Forsman. Han hittar inte målet. Nytt byte i Landvetter. Ut med Joakim Olofsson. In med Kevin Johansson. Här får han lite klapp på axeln om morgonen. Ja, ja. Ola Fors kommer tillbaka. Det står 3-1. Här är F. Här är Sadik och gör en bra brytning. Här vill Ola Fors spelare ha det till straff. Men det tycker inte jag. Bollen hamnar ute hos Kevin Johansson som rutar på vänsterkanten och försöker hitta målet, men bollen går utanför. Ola Fors igen. Nummer 10 rusar på. Han och Pedram med mot sig. Bollen hamnar hos Kevin som skickar fram den till Hami. Och här slarvar man lite granna så Ola Fors kan ta tillbaka den. Hittar ut en boll på vänsterkanten. Och bollen går högt över. Och nummer 8. Ett nytt byte i Landvetter. Yashin Belevati går ut och in med Aaron Korsak. Landvetter har gjort sina 3 byten. Nu är det lite lång tid kvar av matchen, så vi hoppas att ingen blir skadad. En bra nick av Effe som hittar fram till Kevin Johansson. Ludvig Torkelsson tar över. Pedram tar till hand om bollen. Här slarvar man på nytt i Landvetter. Men här är Effe framme och bryter på ett förtjänstfullt sätt. Ola Fors i ett nytt anfall. Vi är inne i 84 minuten. Men man missar målet och bollen går utanför och till hörnas. Ola Fors tar tillbaka den. Men den täcks upp av Landvetterspelare. Och här måttar den åt Ola Fors-spelare ett skott som går utanför. 8 vid frisparken. Men där framme är Lanemets och tar hand om på ett förtjänstfullt sätt. Ny frispark Ola Fors. Nickas undan av, jag såg inte vem det var. Ola Fors går för ett mål. Det ser ut att vara halt på gräset, en del som har ramlat. Där är Molane mäts uppe och tar den förtjänstfullt. Och i samma ögonblick så blåser domaren av matchen. Landvetten vinner med 3-1. Nu vet jag inte riktigt vad som händer här, men domaren springer fram till spelarna och säger någonting till nummer 8, tror jag det var. Jag vet inte riktigt vad det är som händer, men Yashin är framme där och försöker lugna ner det hela.
Ja, Landvetter vinner med 3-1 hemma på sin hemmaplan. Nu förhoppningsvis kanske man kan ha det lite lugnt där nere i botten. Nu är det nästa match, är det Kungahälla borta. Väl mött då. Hej då.